Adai där, för Luleå. Färjestad har också ett farligt skott ut. Där kommer målet! En fin passning fram till Ligåre som sätter 1-0 för Färjestad efter 3-0-12. Slarvigt. Och så går Färjestad till anfall och så är det klapp-klapp-spel emellan. Och så Mikael Johansson som gör 3-0 till Färjestad. Efter en fantastisk uppvisning av...